Vad sa du? Mamma inte hemma. Inte mamma hemma? Robby, vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa. Alltså. Ja, det är bra. Robin? Mm. Robin? Ja. Du hör inte vem det är, va? Jo, det är morfar. Alltså. Alltså, du tror att det är morfar? Mm. Har pappa kommit ut? Nej. Alltså. Vad ska du bli när du blir stor? Nu kommer pappa. Alltså. Morfar. Nej, det är inte morfar. Hallå. Vem är det? Ja, tjänade du. Det är inte morfar som ringer. Nej. Utan det är faktiskt loket som ringer.